Är ingen desperado och sätter sig ingen hej. Det händer kanske att det är lite speedy. I sommar då är Noro här och Ligno här i tält. För jag har lyst att vara lite lydig. Mot politik och dåsera och flöra och mig. Och krackaran i ämne ska inte vara fri. För lejren mår är inte lagt i villa. Vi lever och kämpar upp i stilla. Det dröjer sig om kampen mot att man blir lagt till röran. För att elva ska bli gott förvalta. Ska jag värme? Tack. Klopper. Ja. Kom igen, kom igen. Klopp inte topp. Ja. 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 Ingången har vi nog. Ja, för att plås. Full kontroll. Det har vi. Det är ju. Så är vi två varann uppe här. Av med skit, Klopper. Slut, Klopper. Vilken rykte det er i dag om politi og sånn? Ja, det er noe snakk om det hele tiden, vet du. Fra sambandet og sånn ned til folkeaksjonskontor og har poster nede i Tverredalen og greier. Ja, var det sånn at... Siden dere har samband og sånn og har poster nede i Tverredalen som rapporterer om det er folk på vei. Ja, kontakten er vel god begge veier, tenker jeg. Mm. Ja, går det rykter mye om politi? Som kommer og sånn. Vi har noe, de som er ledelsen har noe... Takk. Det er nok for oss. Sitt for kvarteret vårt. Takk. Takk. Ja, ja. Ja. Det må vi, fordi at hvis ikke så kommer vi til å få tervet med sånn der smittesundspilling. Ja. Hele tiden, da kommer vi til å få det så rått i feltet. Ja. Det er jo ekstra mye ut på her hvor det skrår litt mer. Vi snakker litt om sånn utgjengning, men det er bare å gjemme det litt. Vi vil gå med skjønne en gang. Vi går teltreising. Thank you.
forlater den. Lyd går.